Tjena mors. Tjena. Tjena mors, tjena mors. Tjenare. Vem är du? Tobias Lundmark heter jag. Mm. Vem är du, Tobias? Jag är en kille som är född här i Skellefteå. Okay. Men uppväxt i Stockholm för största dels. Okej. Okay. Bott på fruktansvärt mycket ställen jag bott på. Varför det? Ja, du. Jag hade en tuff familjesituation som barn. Min bakgrund var väldigt tuff inom familjen. Det var väldigt aggressivt i hemmet. Som togs ut över mig. Någonting som drabbade mig väldigt hårt. Man kan säga att jag flydde hemifrån en ganska tidig ålder. Jag var 17 års ålder ungefär. Allt från att ha varit hemlös till att flytta runt hos olika fosterfamiljer. Det har format mig till den personen jag är idag också. Jag är någonstans tacksam över också att jag har fått vara med om det jag har varit med om. För att man lär sig uppskatta livet på ett helt annat sätt. Har du ingen kontakt med dina riktiga föräldrar, så att säga, eller? Jo, det har jag. Eller har det blivit bättre med åren? Kanske? Ja, det har blivit lite bättre. Det lugnar ner som åren har gjort. Men det är fortfarande på upptakt, kan man säga. Okej, okay, vad var det som var struligt, får man fråga? Ja, det var alkoholism i familjen. Hårda tag. Okej, okay, så det var stryk? Det var framförallt psykisk tortyr, ska jag säga. Det finns de som säger att psykisk tortyr kan vara värre, för den, den letar sig under huden. Ett slag kan läka. Vad säger du om det? Jag håller helt med. Psykisk tortyr är det absolut värsta som finns, för det sätter sig på hjärnhinnan. Du ska ha en eloge av att du har gått vidare och att du har... Ja, man måste göra det. Mm. Jag har klarat mig bra, faktiskt, om jag ska välja. Jag har tur, jag har haft mycket tur också. Får jag avbryta lite? Absolut. Bara så här, för jag vill snart höra dig sjunga. Mm. Vilken typ av artist vill du bli? Alltså, jag älskar Bruce Springsteen. Ja. Mm. Jag vill nå folket någonstans. Mm. Men jag är lite av en rock-country-kille, ska man säga. Äntligen, skulle jag vilja säga. Vad kommer du köra för någonting? Alltså, jag ska spela faktiskt en egen låt idag. Mm. Som handlar, som jag skrev ett tid när jag spelade på gatan. Jag spelar upp matpengar. Oh shit. Kör igång nu. Varsågod, Tobias. Det är lite rasp i halsen, men... Det gör ingenting. Du, det hade passat Bruce Springsteen också, tror jag. I've been traveling on this lonely road, carrying heavy weights and a lot of sorrows. See a lot of pain in people's eyes. And as I say to make up my own lies. Sell our soul to the devil and then we pray to you, Lord. People have so much, why we still want more? Why we still want Tobias. More? Tobias, tack. Skulle du kunna välja en annan låt att köra? Något som inte eget skrivit. Någonting helt som vi kan känna igen. Bara rakt upp utan gitarr, tack. Ska jag ställa ner den? Ja, gör det. Är du bara så nyfiken på vad som mer kan dyka upp i dig? Ain't no sunshine when she's gone. It's not one man she's away. Ain't no sunshine when she's gone. She's always gone too long. Anytime she goes away. Bra att du sjöng den, kan jag säga. Tur att du sjöng. Det var jättefint att du sjöng den du har skrivit själv, för att höra. Ja. Det var jävligt viktigt att du sjöng det där nu. Ja. Och det är jag. Den här är din då, varsågod. Tack så hemskt mycket. Vi ses i Stockholm, Tobias. Tack, sköt om dig. Hej. Hej. Det betyder fantastiskt mycket för mig att få en guldbiljett. För det här är ett litet avstamp jag vill göra. Gå vidare mot en ny steg i livet. Och jag känner mig som ett barn på julafton.